Jag heter Mats Adrian. Jag är 52 år. Göteborgare. 4 barn. Jag har en fru som jag haft i 30 år snart. Så en stabil pojk från Göteborg. Mats Engström heter jag. Jag är sedan 1982 göteborgare. Men dessförinnan tillbringar mina år i Skåne. Kommer från Höganäs där jag var aktiv inom fotbollsled med mera. Jag jobbar på Skandia och där har jag varit nu i snart 3 år och varit där en gång tidigare. Skandia är ett kundägt bolag som jobbar i hela Sverige och jag ansvarar för det vi gör i västra Sverige. Idag är jag sedan många år tillbaka regionchef för Nordea, jobbar på bank det vill säga, och har varit ansvarig för vår företagsverksamhet i Västsverige. Jag är ju inte idrottsman, det brukar synas på min kropp, utan jag är ju någon form av idrottsman från läktaren och fått vara med i väldigt mycket idrott genom åren genom att få jobba med idrott mer i kanske i de andra rummen än på spelplanerna. Och det som kanske har gjort mest avtryck är att jag har jobbat med Frölunda, hockey 11 år, 3 år i styrelse och 8 år som anställd klubbdirektör. Och då har jag fått vara med på den resan som Frölunda har gjort under de åren, vilket har varit en fantastisk möjlighet för mig. Jag börjar ju som många andra som fotbollsspelare, om inte speciellt framgångsrik, men i alla fall aktiv och väldigt, väldigt angelägen. Spelar många år i IFK Höganäs. Och sen har jag varit ledare i många år, började som ungdomsledare. Jag har varit bingoansvarig, gjort precis allt du kan göra i en förening. Det är ju alltid svårt innan att säga, jag kan ju vara den jag är och den erfarenheten jag har, det är ju den jag bär mig in. Och sen är det att bli en del av det laget som styrelsen är. Och förhoppningsvis vara ett väldigt bra stöd till verksamheten och hjälpa IFK på den resa man är inne på. Och inte komma in och tro att jag ska göra så mycket annat, utan mer få vara med där i och försöka tillföra det jag kan och engagera mig i det. Man kan ju konstatera först och främst så har jag en väldigt bred föreningserfarenhet. Och jag tror det är viktigt när man tittar på det här, liksom, hur ska klubben formera sig framåt, att man tittar på helheten i ett föreningsperspektiv. Vad vill klubben? Vad ska vi åstadkomma? Hur får vi ihop den här tråden mellan ungdomsled och seniorled, supportrar, publik, spelare, hela delen. Och där tror jag att jag har varit med så pass mycket, har så mycket erfarenhet som jag kan tillföra. Jag tror att det är 76 som när Blåvitt vinner division 2 södra och slår Gais i 2 derbyn på Ullevi. De sitter djupt rotade och de bär med sig länge de minnena. Sen har jag ju följt Blåvitt i alla år därefter. Som har varit kanske var så att mina minnen från Blåvitt har gått från att vara, när jag var yngre så var det spelarna som gjorde stora intryck, men jag får också säga att resan med ledarskapet i Blåvitt har varit väldigt spännande att följa från sidan med väldigt, väldigt duktiga fotbollsledare. Jag har ju följt Blåvitt sedan jag flyttade upp till Göteborg 1982. Och det är klart det är lätt att fresta så att säga att det var UEFA-cupguldet 82. Men jag skulle vilja säga att vi hade i alla dessa säsonger så tycker jag det som har gett mig mest medsmak är ju faktiskt säsongsavslutningen 2014. Som jag tyckte var fantastiskt bra med många matcher och vunna på raken. Och detta har jag haft med mig hela den här tråkiga vintersäsongen och liksom väntat på att sätta inte säsongen igång snart så att jag kan liksom se vad blev det av detta 2015. Så att jag skulle säga de bästa minnena har jag framför mig. Kanske redan 2015 om det riktigt vill sig väl.